Hej och välkomna till Sångsitan Art. Mig Annika Göran Rodell, min vlogg om konst och ledarskap och samtal i den blå soffan. Tillsammans med min mamma Gerd Göran, konstnär, 105 år. Hej mamma! Hej Annika! Du, idag tänkte jag att vi skulle prata om en dröm som du hade här om morgonen som handlade om någonting som faktiskt har hänt dig i livet. Och jag tycker att det är så spännande. Är det där med när jag går på vägen? Ja. Ja, det var väl länge sedan. Det var när kriget hade börjat. Men det började med att jag hade legat sjuk i flera veckor i halsfluss med hög feber och skulle jag gå ut första gången och komma ut i världen. Och hela vägen är fylld av folk och mycket uniformer. För det var kriget hade börjat och tyskarna hade gått in i Norge, så vi var ju nära. Och vad händer då när du går ut? Ja, jag kommer att gå där. Så möter jag 3 personer i uniform. Och i mitten, den som går i mitten, över den personen faller en ljusflod upp från himlen. Liksom rakt ner. Kom den liksom? Den kommer ner, flyter ner över de här, men den i mitten gällde det. Oj. Ja, men jag kan se det när jag vill. Vad var det? Är det feberdrömmar eller? Men något var det. Det i alla fall låter som, när du har berättat om det, som att det är en viktig vändpunkt i livet. Ja, det blev ju det. Men vad hände sen då? Ja, vem står utanför grindarna på kvällen? Jag går ut och där står en person. Så du känner på dig att du ska gå ut och där står han? Ja, och där står han. Och vi börjar prata. Och jag minns att han hade så vacker röst, tyckte jag. Men hade han en liknande upplevelse som du då? Nej, men det tror jag inte. Du pratade aldrig om? Nej, jag minns inte. Det är klart att jag måste ha sagt det. Men jag minns inte hur det samtalet gick. Men att vi träffades. Ja, ni blev ett par. Ja, så småningom blev vi ju det. För jag skulle ju till Stockholm och han söker upp mig där och vi kommer ju att träffas vidare. Ja, och sen så är det ju lite intressant, för sen ville ni gå vidare med det hela. Ja, och vi hade träffats och tyckte att vi ska förlova oss. Och vandrar ut, köper en natt choklad och ska gå hem och berätta om det här och presentera fästmannen. Men det blev väldigt misslyckat för mig. Vad hände då? Ja, det var ingen som kom ut. Det var min bror Egil som satt med och åt av den här choklad och sen... Men inga föräldrar? Nej. Det här var alltså inte något som de tyckte var rätt kap för dig? Nej, det var inte drömmen. Det var inte den där stora bröllopsdrömmen. Men vad var det för fel på honom? Nej, vad var han för något? Han var inte rätt. Vad var han för något? Han var musiker. Jaha, och det var inte... Nej, jag vet inte om han hade varit någon hovkapellet kanske, men Värmlands regemente var inte högt i kurs. Det var inte det som dottern Gerd skulle gifta sig med? Nej, det var det inte. Men vad svårt att komma hem där och ingen kommer. Det är bara... Ja, ingen kommer. Ja, och mamma, hon går och lägger sig som i koma tycker jag och var bara borta. Hon sa ingenting om något? Hon bara försvann? Nej, hon bara försvann där och kunde inte prata eller någonting. Och jag går till telefonen och avbeställer den här förlovningen, för jag var ju uppskakad av det hela jag med. Ja, så det blev ingen. Det blev i alla fall inte eklaterat sådär. Nej. Men du, jag tycker det där låter som att det är ett mönster i familjen med att gå och lägga sig sådär och vara tyst. Känner du igen det? Ja. Nej, har jag också varit sån? Ja. Nämen. Ja, och jag har nog också varit sån.
Så de där mönstren ligger igen. Det är viktigt att man inte bara lämnar varandra utan man faktiskt pratar med varandra. Nej, man måste prata. Men det är inte så lätt när man... ja, varför blir det så att man... Det är svårt. Jag tänker att dina föräldrar hade väl stora förhoppningar och drömmar om dig. Ja. Och så blir det inte som de har tänkt och så kan de inte prata om det. Nej, för jag tänker det att man hade ju tänkt sig det var ju stora bröllop som hägrade, för det hade ju funnits för döttrarna på Skåre. Ja du mamma, du var en besvikelse. Ja. Men vet du vad? Det här kanske var en första steg i att bryta sig ut. För det blev ju ingenting till slut med den här mannen. För du träffade ju en annan man. Ja, jag träffade Niklas när jag kom till Racksta och vi övertog det här väveriet. Och det var under de här krigsåren, så att de låg vid gränsen, de här soldaterna, och så kom Niklas hem till Racksta och kom och hjälpte oss. Kom gärna ner och började träffades där. Ja, så småningom så visste jag Niklas är min man. Och hur var det med honom då? Var han något bättre kap för familjen eller? Ja, Niklas var ju konstmed och det var väl inte så lätt att tänka sig det eller. Vi skulle åka till Stockholm och förlova oss, och då stannar ju tåget vid Skåre. Och mamma visste att vi var med där och kom ner och hade rosor med sig och för gratulera. Men pappa var visst hemma och grät. Ja, så att det fick aldrig vara så bra det här. Men vet du vad jag tänker mamma? Jag är väldigt glad för att det blev pappa, annars hade inte jag suttit här. Nej, men jag tänker att det var ju... Du bröt ju faktiskt dig ut från den här världen som hade varit lite jobbig för dig. Ja. Det var en styrka du hade, tycker jag. Att du faktiskt bestämde dig att jag vill leva mitt eget liv. Ja, jag vill ha ett enklare liv och en slags bevis, tänker jag. Jag tänker på den där vita manglade middagsduken på ett stort middagsbord med många gäster. Det är ju en ganska strängt om den vita duken. Och jag fick de där dukarna, fick flera av de här dukarna med mig. Men de färgade jag allihop. Och hade en andra kalas. Du hade andra sorts kalas? Ja. Som inte var på stärkta dukar? Nej, som var mer lediga. Ja. Kanske knyt, kanske en vinfest i all enkelhet. Men vet du vad? Jag tycker att jag har haft tur, för jag har fått mycket från båda världarna. Ja, det är nog bra att man... Lite vett och etikett. Ja, att man har bägge. Då blir man lite säkrare. Då kan man vara vad man vill. Ja. Så, men du, vad spännande. Ljuset flödar ner och saker och ting händer. Ja, det blir en utveckling. Ja, vad spännande. Och jag tycker, så har livet fortsatt för mig med sådana där tydliga nedslag som har vänt det hela. Alltså vändpunkter? Vändpunkter som har varit tydliga. Men de har inte varit ljussatta men, på det? Nej, det har varit olika saker som hänt. Men kanske väl så märkliga ibland. Ja, men det kanske är så att det finns fler som har spännande vändpunkter i livet. Ni får gärna berätta om dem för oss. Så kan vi se vad det finns för fler historier. Men vi kanske stannar där idag. Ska vi stanna där? Ja, vi stannar där. Då säger vi tack så mycket för att ni lyssnade på oss idag. Och vi hoppas att ni vill lyssna på oss igen om 2 veckor. Så att, hej! Hej!